finns många mer frihet. Slitsamt. Men för att återvända till den här karaktären som alltid finns med, som ligger rätt nära dig själv. Mm. Är det svårt att skriva med andra? Är det så att det... Ja, alltså det finns ju olika... Jag kan väl ha en viss beundran för författare som sysslar 2-3 år med research och tränger in i andra tidsåldrar och sådär. Men själv har jag inte varit intresserad, utan jag har alltid använt mig av mig själv inom citationstecken som någon slags undersökande målrobot i det jag har runt omkring mig. Och det det blir av det jag skriver. Jag har inte känt något större behov av att tränga in i andra karaktärer. Direkt. Men nu har faktiskt dykt upp, både i de här pjäserna och i senaste romanen Vädermannen, så har det dykt upp en medelålders kvinna också. Mm. Var kom hon ifrån? Ja, var hon kommer ifrån vet jag inte, men alltså att den här rollfiguren Andrea i Off-Piste, ja, hon kom ju utifrån den idén att det skulle skriva för en kvinna som var ungefär 50-årsåldern. Det är Susanne Reuter alltså som är... Ja, egentligen var det från början, men det kändes som att hon försvann rätt snabbt ur det där arbetet. Jag tycker att en samlingsrubrik för de här pjäserna skulle kunna vara det här Hjalmar Söderberg-citatet om själens, om köttets lust och själens obotliga ensamhet. Vad säger du om det? Ja, varför inte? Varför inte? Skulle du beskriva det som en ensam människa? Ja, men det är ju alla människor ensamma som det heter. Det må vara en klyscha eller inte, men jag kanske är mer ensamlevande människa än många andra. Jag är inte kollektiv. En grupp. Och vill aldrig vara det eller? Nej, jo då, det är klart att jag skulle vilja det. Det vill ju alla människor som är funtade så, men det är ju bara så. Jag kan inte göra om det till en flock eller grupp människor. Du skrev en sån bok igen med den titeln. En varg som flock. Ja, jo, det visste jag. Det var ju sant i sig, men det finns ingen flock. Men då är ens publik eller ens band och så vidare. Men det har ingenting med hur jag är som människa. Nu verkar det som den första teater som sätter upp någon av dina pjäser är Lilla Teatermoment i Gubbängen. Ja. Som sätter upp backstage. Ja. Hur kommer det sig? Det kommer att säga att de hörde av sig och ville göra det helt enkelt. Jag minns inte hur de fick tag i manus. Men han ringde, jag kommer inte ihåg det helt ens. Han ringde så att de gör det. Kommer du titta på resultatet? Inte på premiären i alla fall tror jag. Men sen kanske, men det där är en svår pjäs som jag har sagt till honom. Det är svårt att göra, väldigt, väldigt svårt att göra film eller teater och så. Och den här världen och popvärlden tenderar alltid att bli tillskruvat. Och fel och för mycket, liksom, för mycket rock helt enkelt. Ju mer man dämpar ner den sidan av det. Precis, den utspelar sig ju i en låt. Ja. Och in där tränger sig då ett fan. Mm. Som tycker att han äger sin stjärna på något sätt. Ja. Han säger så här. En artist får inte bära sig åt hur som helst. En artist ska vara till för publiken. En artist ska vara trogen sina ideal. En artist har lovat någonting och en artist måste hålla sig till den lovat. Mm. Är det så? Är det så fansen beter sig? Ja, en viss del av fanskaran beter sig så. Sverige. Det ska... Man får inte förändras och den första plattan är bäst och man får inte byta byxor och man får inte göra det. Medan andra artister som till exempel en David Bowie eller så, han måste ju byta byxor. Varför får inte du då? Och, alltså, vad har du gjort då för att inte få förändra dig? Jag vet inte, det där jag kan inte riktigt förklara det, men jag var ju ute på den här Unplugged-turnén och det var ju faktiskt efter jag skrev det här, för här förekommer också byxbyten som är oroande för den här fansen. Och jag har ju då i Norrköping och tröttnade på att sitta i jeans på den här stolen. Jag gick och köpte mig ett par
vanliga byxor helt enkelt, som råkade då vara grågröna i färgen. Och det blev ju liksom en stor rubrik där nere, va? Nu är det slut, han har chinos. Det var väldigt underligt alltså. Men hur ser du på dina fans då när de kommer med sådana här krav på dig? Då är det inte så konstigt att man vill sluta med det här. Vad är det för mening att hålla på det om man ska lira för människor som är så tråkiga, så sega, så fast i det. Som inte... Det är otroligt alltså. Det är någon slags kyrka som inte får förändras liksom. Men det blir ju väldigt tråkigt i längden alltså. Det blir en tråkig attityd som kommer emot den. Och naturligtvis finns den här andra, det här arten. Jag har ju fått mejl och brev från folk som säger att jag får inte spela vissa låtar. Så här. Jag får inte göra vissa saker. Jag ska göra vissa saker. Det är lite obehagligt. Svarar du på det? Nej, jag svarar inte. Jag blir upprörd att det finns sådana människor där. Så blir arg. Liksom. Varför då? Men det betyder väl... Det säger väl något också om hur mycket du betyder för många människor? Jo, men... Det är de sköt Lennon liksom. Det är samma attityder som går om och löper dem och... Är du rädd ibland när du säger så? Att de sköt Lennon? Nej, det har jag faktiskt aldrig gjort. Det är oskyddat, men... Så för den här stjärnan i den pjäsen, han har ju anledning att vara rädd. Det här är ett hotfullt fan som stänger sig in. Ja, visst. Det är en riktig galning, men jag har aldrig råkat ut för sådana här saker. Jag har råkat för bombhot och sånt här. Det har ju inte smält. Men vi har ju spelat ändå.